Ni representerar hyresgäster som bor i hyreslägenheter och så bor ni samtliga i villor. Det är din fråga? Ja, det är min fråga. Jag är precis på väg in i ett möte och det börjar nu. Det är redan 2 minuter senare, så jag får be att få återkomma till dig, Mikael. Hyresgästföreningen med drygt 500 000 medlemmar är en av Sveriges största medlemsorganisationer och folkrörelser för hyresgäster. De ska företräda medlemmarnas intressen, hålla hyresnivåerna nere och förhandla med bostadsbolagen. Men ingen av de 9 regioncheferna på Hyresgästföreningen bor själva i hyresrätter, visar en granskning som GT har gjort. Samtidigt går en stor del av medlemmarnas pengar till chefernas miljonlöner och pensionsavtal. Chefen för Region Västra Sverige, Pedran Korsakpor, har en årsinkomst på drygt 950 000 kronor och köpte i fjol en villa i det attraktiva bostadsområdet Långedra utanför Göteborg för nästan 8,5 miljoner kronor. Ja, men som sagt, du får helt enkelt respektera mina rättigheter här också. Jag antar att ni gör det. Och jag ber dig att ta kontakt med OPS. Jag har tyvärr inte så mycket tid med. Nej, men jag tänker så här. Du och alla regioncheferna, alla ni bor i villor och ni tjänar bra. Borde inte någon av er ändå bo i en hyresfastighet eller en hyreslägenhet, tycker du? Är inte det lite konstigt? Som sagt, ja, du får nog svar på dina frågor om du slår en signal till rätt kanal. Men du, sista frågan bara. Ni granskar ju andra fastighetsägare och är ganska hård i er kritik om företag och fastighetsföretag som gör stora vinster och så vidare. Men när jag ställer då de här frågorna till dig, borde inte du vara transparent och kunna redovisa varför du gör på ett visst sätt? Absolut, vi är jättetransparenta, men vi har kanaler för det. Inte heller Maria Hjelm, regionchef i norra Skåne, vill svara på några frågor om sin inkomst och sitt boende. Även hon är villaägare och har en årsinkomst på 822 507 kronor. Högsta löner på Hyresgästföreningen har förbundschefen och förbundsordföranden. Marie Linde, som har varit ordförande sedan 2014, har en årsinkomst på 1,4 miljoner kronor. Erik Elmgren blev i år ny förbundschef. Hans företrädare hade en årsinkomst på 1,2 miljoner. De har också generösa pensionsavtal som betalas av medlemmarna. Bara till Linder avsattes det nästan 500 000 kronor för 2019. Då skulle jag nästan vilja återkomma om det är en intervju du vill göra. Ja. Absolut. Du får gärna skicka frågorna då. Så kan jag väl återkomma. Men Erik Elmgren återkommer aldrig och Marie Linder hänvisar via en presssekreterare att vi ska mejla intervjufrågorna.